påbörjat. Så det ruckade jag till en rotbåt när det räknade på plats. Var det blev jag bakom. Att man får prata med yrkesbröder och yrkessystrar på något sätt, det måste ju också igen att man får vara i den miljön om man säger så, även om det kanske inte kommer så många fall. Så. Ja. Vad jobbar ni normalt i? Jag frilansar. Alltså det jag har ju samma liv, jag måste ju så för att säga själv. Men annars så är det ju ändå ganska lika. Mm. Rent kirurgiskt stabiliserar man dem på samma sätt. Men är det någon särskilt? Säkert under omgåsning fortfarande, men de skulle inte lämna landet. Ja, tyvärr inte fått handbok. I området runt Kursteppa, längst vägen i förmodligen kommer att flyga sen på vägen hemåt. För att titta på operationen eller åtminstone se helheten. Jag tänker inte orda så mycket om striden, utan här har ni de riktiga hjältarna från striden. Där har ni möjlighet att överrösta med frågor, skaka hand med dem, det här är hjältar. Ja, hört lite. Dålig sammanhållning och dåligt gruppdynamik, då misslyckas man med sådana här. Så då börjar folk tänka på sig själv. Dags att bege sig till helikoptern. Så vi passerar förbi tocken, hämtar eran materiel och sen...